Resultat för teoriprovet 2024 på Trafikverket, förstagångsprov och omprov presenteras samt förberedelser och utvecklingen inför teoriprovet, och jag heter Thomas. 45 000 personer gjorde minst ett teoriprov under 2024. Har jag nytta av resultatet? Ja, du kan ta del av inlärningens kunskapsutveckling senare i videon. 20 000 personer klarade provet, vilket innebär att 45% klarade provet vid första tillfället. 25 000 personer gjorde sitt första omprov. Många klarade provet med ett godkänt resultat, men vissa behövde mer än 10 prov och genomsnittet var 2,5 omprov per person. Sammanlagt genomfördes 105 000 teoriprov under 24. Alla 45 000 gjorde var sitt prov och därefter genomfördes 60 000 omprov. Du kan ha nytta av informationen som ger en bild av vad som har hänt tidigare. Dessutom kan du inhämta information från trafikskolor och Trafikverket. Det finns många på internet som vill hjälpa till, och inte minst på Youtube. Trafikskolornas upplägg av utbildningen är viktig för inlärningen. För att lyckas med teoriprovet är det viktigt att ha en tydlig individuell studieplan utöver trafikskolans obligatoriska AM-kurs. Ställ frågan: vad kan jag idag? Förberedelserna börjar med att förstå ämnet och innehållet. Det är viktigt att ha en översikt över läromedlen och att dela upp materialet i hanterbara avsnitt. De största områdena är trafikregler och trafiksäkerhet. Det är som provets indelning på Trafikverket. Teorin är grunden för körningen och bör repeteras flera gånger. Inlärningen sker i 3 faser. Uppstarten, där man har sin självbild och medveten om sin okunskap. Och genom att använda olika läromedel och arbetsmetoder så kan man bygga upp sin kunskap. Efterhand som inlärningskurvan stiger så lär man sig mycket, men känner fortfarande en viss osäkerhet. I detta skede bör inget teoriprov genomföras. I utvecklingsfasen blir djupinlärning viktig. Du repeterar och försöker förstå svåra ord. Du ska lära dig saker utantill och lära dig definitioner och begrepp. Du har egentligen en omedveten kunskap, men den är inte tillräckligt för ett teoriprov. I den här avslutande fasen är frågan om du söker efter information som en detektiv. Uppfattar detaljer i både texter och bilder. Du gör en självvärdering av din inlärning. Och när man börjar bli medveten om sin egen kunskap med hjälp av djupinlärning, då är det dags att genomföra teoriprovet. Och målet är att förbättra resultaten under 2025, så lycka till med provet.